Men snälla Kajsa, är du upp den här tiden och putsa fönstren? Är inte kloke? Men god morgon. Ja, god morgon. Har du hört talas om rutavdrag? Och det måste man liksom ligga, de tänker ta bort det. Jag måste ju skynda mig så jag får honom. Men kaffe är klart. Allting är så bra. Hoppas du har sovit gott. Åh, jag var inne och hämta posten. Ja du Kajsa. Så här vart det. Det vart du och jag bara till slut. Och inte en kar i sikte. Men vi har ju det ganska bra va? Du och jag, Kajsa. Ja, vi har väl det. Vill du titta? Alltså ska det bli så här nu resten av vårat liv? Ja, att vi ska sitta så här. Resten du och jag. Resten av livet. Men om man tänker efter va? Det kan ju bli 20-25 år i värsta fall alltså. 25 år. Men alltså, tänk på alla metoder som vi har provat. Och aldrig en kar. Men du, vi kanske ska göra något helt nytt. Kanske gå med i någon förening. Vi kan gå med i den här Ovanmons samlagsförening. Va? Ovanmån, det är väl en samhällsförening? Ja, men det kan ju också vara intressant. Det är bara för att det är några stycken då. Det finns väl 4-5 stycken i alla fall. Nej, det vi får nog se oss om i stjärnorna efter någon kar. Stjärnorna, Kajsa? Stjärnorna? Du sa någonting. Allting står skrivet i stjärnorna, Kajsa. Horoskop! Horoskop? Ja. Men det har vi provat en gång. Gav ingenting. Mm. Nej, lägg ner alltså. Lägg ner. Men lägg av. Det är som ett recept. Allting står ju skrivet där. Det är ju bara följa. Va? Alltså, ja, men du går på precis det allting. Det gör inte alls. Det gör du. Du på vad fan som tid. Helst. Alltså. Vad har du för stjärntecken? Jungfrun, det ska gudarna veta nu och för evigt. Ja, men Kajsa, det är ju jag också. Är du? Jag har inte heller haft någon kar. Vad har... Lyssna här nu, jungfrun. Jungfrun. Stärk dig själv. Sök något som kan lyfta dig både psykiskt och fysiskt. Det du söker kan finnas närmare än du tror. Men Gunhild. Mm. Det måste vara något sånt här psykopatiskt eller något sånt där uppifrån eller något sånt här. Någonting. Ja men titta här. Där uppifrån. Titta här. Håller in, lyfter upp och ner och allt. Och... En ny siluett för 89,90. Jeggings body shape, men titta vad snygg de är. Va? Jävlar vilket lyft. Men Kajsa, kan det stämma det här andra också då? Det här att det du söker kan finnas närmare än du tror. Va? Jag menar, alltså Kajsa, du och jag, vi har levt ett helt liv tillsammans. Och vi har kanske aldrig fattat det här. Liksom, jag menar... Alltså, Kajsa. No, det kan kanske till och med här ute kanske, Gunhild. Jag tänkte så. Var du ledsen nu? Nej, inte alls. Jo, men jag ser ju att du varit ledsen. Jag ser ju små mungiporna far neråt sådär. Ja, men jag tänkte alltså bara... Kajsa, vi har aldrig haft en kar. Ja, men Gunhild. Alltså tänk, om vi skulle våga prova något sånt där och liksom... Så kanske att vi får tag i en kar. Och då vill du väl hellre ha en kar egentligen? Ja, visst vill jag prova en. Det... Men fan, då släpper vi loss. Så vi ska gå för att handla? Ja. Ja. Oj, vad kul! Ja, men då gör vi det, Kajsa! Vi gör det! Och sen ett försök till. Ja. Ja, kanon. Vänta mig. Ska du gå där? Jag fick...